Ja, på väg in i vinnarcirkeln Jorma Kontio som i och med detta tar 20:e segern för året. Jorma, Yucatan Diamant, vad tyckte du? Jag tyckte bra och just då Katja och Janne är mycket optimister innan start och en bra träning och hästen och en bra lopp idag. Du körde senast också, känner du någon skillnad? Ja, nu och tyckte jag bättre nu idag och jag just då han bra att träna, bra vinter och han bra form och han bra starthäst och normal att bara starta nu. Var det lätt över upploppet? Ja, han kommer bra och han bra lopp idag. På V86M, du har två bra hästar där, Global Evolution och Valnes New Love. Har du någon känsla? Ja, jag tyckte bara två just då global hästen och växte hela tiden och hästen var bra och nu jag tyckte distansen och bara plus och 2,6 och hoppas det är bra och jag kommer värma efter lopp 6 och titta efter sen. Det låter som en bra chans. Jag tyckte det är bra. Valnes New Love? Ja, han bra lopp och sist också hoppa tatten och efter sen och jättebra och tyckte om chans också. Och Jorma, 20:e seger nu i år. Det har börjat bra året. Ja, bra och nu har fina hästar och enklare och köra bra hästar och fungerar bra. Grymt. Stort grattis till det här. Tack.